شالوم شالوم بيتسب إجابير أملاخ كما يتأنيحكم أنا حاكم سلاح الدين مسحاونا سيم ناينغو برنامجنا نزبلة سمعت زخون زبلة سكال بالحزنا متينا لنا Hejsan Guds församling, det här är broder Saladin med broder Sem med det dagliga ordet, det bästa ordet för den bästa dagen. لوم لما نزمع على زخون أقداس زخونك على هيوت كنكافلينا. Och idag ska vi få ta del av det levande ordet. لوم نكافلك على نزت عرولنا أقلقلتي نفلت أوم زبلي. Och dagens ord det är lär känna dina ledare som kämpar för dig. نفلت أوم انتهي مالتي. Vad menar vi lär känna dem? نفلت أم مالتي نتا أبيوتنا سوم زجبرو زلو صعري أبيوتنا زجبرو زلو investment نعوس أفلت أنا حبو نرد أيو نستوعب له مالتي. Det jag menar lär känna det innebär att allt det de gör i våra liv, allt det de investerar och de arbetar för våran skull, att vi är medvetna av det och kollar och ser det. مخنياتو بتخكل نحد النجار زجب أكبر خطوبان الحرقانكا نت نجار بتخكلين أفلت أنت دعلكاي. Och det är för att om du vill ge något en vara eller vad än det är, respekt och den riktiga äran som den behöver det när du vet den rätta kunskapen om det. قدما يتسلونكي حموش تعسرت علتا. I första Thessalonike brevet kapitel 5 vers 12. جناخ أتوم حواتنا نتوم أبخاتكم زسعرون بقويتاون زمرحكم زمعدكم كتفلتوهم نلمنكم علونا سلاتي عيوهم بوزح بلوت فقري أخبروهم نحد عدكم بسلام نقول. Det står så här. Vi ber er bröder att uppskatta de som arbetar bland er och leder er i Herren och förmanar er. ريخون بروخات حوات كتفلتوهم سنلمنكم علونا يلو. Det står vi ber att ni ska lära känna dem. مخنياتو أبيوتنا إزابير أملاخ تتأكيمو كتصعروا عدل لهابهم سبات هالو. Det finns människor som Gud har satt i våra liv som kämpar och strider för oss. زوم سبات زيهم أبيوتنا زتعروا متعر كساب كندي كم دسا قرنا نزنا غير كم فلت يقبأنا. Och vi behöver förstå dem och vara medvetna i våra liv till vilken nivå de har kämpat för att vi ska ta nästa steg i våra liv. أملاخ إذا عبه تقول ندخل يهم. Ni kanske ser det Gud som gör att vi växer. أملاخ كم بسبيد عبي. Men Gud skickar människor som får det att växa. سلازي نسوم مهلاهم أبزغن هلو زقبأنا سفران خمبتسح عبتها رغم دتزعوتها إن رسع. Så låt oss inte glömma för att vi skulle komma där vi är. De har spelat en stor roll i våra liv. ولا نحنا نزنجر أفلت أنت ده هبنايو. Även om vi inte gör det med vår medvetande till det här. أملاخ جن أبيوتنا زجبرو وتصعري إجزابير بقوم جيرو معنا زجبرو كل سلاز فلتا أملاخ فلتا يتنجر. Och eftersom Gud vet allt det de har gjort för våra liv, allt investment de har gjort oss, så han är medveten om det. زوم سبات زيهم أبصبغ هيوتنا عبتها دتزعوتيو. De här personerna de har haft en stor roll för att vårt liv skulle se ut så vacker som den är nu. تبقوم زحلفة ጸጋን ህይወትና ኣብዝኽትሉ ዝግባኣን ክትህሉ ዓብ ተራይም ተጾይቶ. Och allt det nåd som vi har fått som har gjort att vi har segrat i det stadiet vi är, de har haft en stor roll. ንምስቱ ዓል ኮይኖሙና እዮም. De har varit till förståelse för oss. ንኽንዓቢ ኮይኖሙልና እዮም. De har blivit att vi växer. እግዚአብሔር ኣምላኽ ብኦም ዘሕለፉ ጸጋን ህይወትና ኣለምሊምዋ እዩ. Gud har gjort med det nåd som flödar via deras liv att vi blir fruktsamma. ካብ ቁልዕነት ናብ ብስለት ክንመጽእ ተጠቂሙሎም እግዚአብሔር. Och Gud använder oss för att vi skulle komma från barnslighet till mognad. ስለዚ እዚኦም ካብቶም ካልኦት ንፈልጦም ሰባት ፍልይ ይበሉ እዮም ንዓና. Det är därför de här är lite annorlunda än de resterande människor vi känner. ስለዚ መጽሓፍ ቅዱስ ብብዙሕ ብሉጽ ፍቕሪ እዩ ዝብል. Det är därför Guds ord säger med stor kärlek. ኣኽብርዎም. Älska och respektera dem. ብብዙሕ ይብል. Det står med stort. ምኽንያቱ ፍሉይነት ኣለዎም እሶም. För de har unik i sig. De är unika. أنا بيوتي زرنقصوني نزعر لهم زرقصو سواتهم. De som jag tycker verkligen synd om det är att de som trampar på de som kämpar för dem. أبيوتكم من قد خوينهم دساقرهم. De som har blivit en väg för dig och gjort att du segrar till nästa steg. منم دي تفلطلو بزنبوركم جيزي نابز حجة تفلطلو درجان خطبوت عزات السوخم. De som rest upp er i det där ni inte visste någonting och gjort att ni kommit där ni är nu. أبزبت صحكم بتصحنا عونك ترقصوا ما يفكركم مني. Till vilken en nivå ni kommer, ni borde inte trampa på dem. كم لعلي أمجيركم درسكم تحاسبوا ونايقبوكم مني. Att ni ens kan försöka se er själva högre än dem, det borde ni inte heller göra. كم تانا أشتغل لكم دعبيكم. Så som när ni var liten, de gjorde att ni växte upp. كل جزء كرميكم وخونكم كتمالالو سيكبوكم. Ni borde alltid leva på samma kärlek till dem på det sättet. نايس قاولودكم كعبيكم كله. När era föräldrar gjorde att ni växte upp. كسعز عابكم عبيو. Till vilken mått är ni växer. نولدكم قدقيكم. Men ni är alltid barn till era föräldrar. Ni kan inte bli äldre än dem. ስለዚህ ልክ ቆሙ På samma sätt. ለመንፈሳዊና አቦታትና
våra andliga föräldrar. ነቶም እግዚአብሔር አምላክ ተጠቂሞ ኣብ ህይወትና ብዙሕ ዋጋ ዝኸፍሉልና ሰባት För dem som Gud använder och skickar till oss för att de skulle betala stor pris för att användas i våra liv. እቲ ኣብ ህይወትና ዘውፅኦ ዘሎ ኣስተዋጽኦ ነስተውዕሎ Allt det de har lagt ut för våran skull, låt oss vara medvetna om det. ቆሎሴር 4:12 I Kolosserbrevet kapitel 4, vers 12. እቲ ሓደ ካባኻትኩም ባርያ ክርስቶስ ኢየሱስ ሙሉኣት ብኩሉ ፍቓድ ኣምላኽ ርዱኣት ኮይንኩም ደው ክትብሉ ኩሉ ሰዓት ብጸሎት ዝጋደለልኩም ዘሎ ኤጳፍራስ ሰላም ይብለኩም ኣሎ Och det står Epafras som är en av er hälsar, han som är en Kristi Jesus tjänare som ständigt kämpar för er i sina bönor för att ni ska stå fasta, fullkomliga och fullt övertygade om hela Guds vilja. ሪኢኹም ዝጋደለልኩም ዘሎ ኢልዎም Det står han som ständigt kämpar för er. ኣሕዋት ጸጋ ኣምላኽ ስለ ዘለዎም ጥራሕ ዘዕብይና ዘለዎ ኸይመስለና Tro inte att de endast bara för att de har Guds nåd att de kämpar för oss. ስሌና ንኽጽዕሩ ስሌና ንኽጎዩ ፍቓደኛታት ከም ዝኾኑ ከዓ ክንፈልጥ ኣለና Och vi behöver vara medvetna att de är villiga också för att vara ständigt strid för oss. ምኽንያቱ ዝጋደለልኩም ዘሎ እዩ ዝብል ዘሎ ኣብዚ Det står han som ständigt kämpar för er. እንታይ ከም ዝሓልፉ ስሌና ክንፈልጥ ኣለና Vi måste veta vad är det han går igenom för våran skull. ዋጋ ከም ዝኸፍሉ ክንፈልጥ ኣለና Vi måste veta att de betalar pris. ኣነ ሎማ ሓደ ነገር ክነግረኩም Idag vill jag berätta en sak för er. ንዘገልግሉኹም ኣገልገልቲ För de som tjänar er. ነቲ ንዓኹም ከገልግሉ ዝኸፍልዎ ዋጋ ኣግምታትዎ Räkna det pris som de betalar för att de vill tjäna är i ledarskap för dig. ስሌኹም ድቃስ ከም ዝስእኑ ኣይትረስዑ Glöm inte att de saknar sömn för er skull. እስኹም መጺኹም ተኻፊልኩም ጥራሕ ክትከዱ እስኹም መጺኹም ንትካፈሉሉ ንዑ ንኸማቻችሁ ግን ክንደይ ነገር ከም ዝሓልፉ ኣይትረስዑ Glöm inte att för er bara endast komma och ta del av ordet och gå, men de har förberett stor förberedelse bara för att ni skulle få höra det. ምኽንያቱ ነቲ ብኦም ዝሓልፍ ዘሎ ጸጋ እሶም ድማ ብምሉእ ህይወቶም ክጋደሉ ርእሶም ሂቦም እዮም Och det är för att det är nåd som flödar via deras liv för att det ska komma ut i rätt tid. De har gjort, investerat tid och betalat pris för det. ስለዚ ጳውሎስ ንሕና ንመውት ንዓኹም ግን ህይወት ክኾናሉ ኢልዎ Det är därför apostel Paulus sa, vi dör fast vi ska bli liv för er. ሓቂ እዩ ስሌና ብጽሙዋ ኮይኖም እዮም ኣገልገልትና Det är sant, de har varit ensamma för våran skull. ንዓና ክብሉኻ ብዙሕ ነገር ተፈልዮም እዮም För våran skull, de har blivit skilda för många saker. ነቲ ኣገልግሎት ክብሉ ብዙሕ ነገር ገዲፎም እዮም Bara för tjänstens skull, de har behövt lämna många saker. ስለዚ ነገልገልትኩም መጻናናዕቲ ዳ እምበር ኣጓሂቲ ኸይትኾኑ Så låt inte vara en sorg för din tjänare, för din ledare. Var istället en glädje. እቲ ስሌና ዳሓልፍዎ ዘሎ እሱ ይኣኽሎም Det räcker med det de går igenom endast för att vi ska uppnå det vi uppnår. ልዕሊ ማንም ከነኽብሮም ይግብአና እዩ Vi borde respektera dem mer än alla. ምኽንያቱ ስለ ዝግብኦም Och det är för att de förtjänar det. ኣብዚ ነገር ከይንዕሹ Låt oss inte vara dårar i det här. መጽሓፍ ቅዱስ ዕብራውያን 13 I Hebreerbrevet kapitel 13, ጥቕሲ 17 vers 17. ንመራሕትኹም ተኣዘዝዎምን ተገዝእዎምን ንሳቶም ከምቶም ጸብጻብ ዝህቡ ኮይኖም ምእንቲ ነፍሳትኩም ነቂሖም ይሕልው ኣለዎ እሞ ነዚ ብታሕጓስ ክገብርዎ እምበር ብጓህን ተገብርዎሲ እዚ ንዓኻትኩም ኣይጠቅምን Och det står så här, lyd era ledare och rätta er efter dem, för de vakar över era själar och ska avlägga räkenskap. Låt dem göra det där med glädje och inte suckande, för det skulle inte vara lyckligt för er. ሪኹም ብሩኻት እቲ ስሌኹም ዝጎይዎ ሙጋይሲ ብጓህን ድሕር ገይሮሞ ንዓኹም ኣይጠቕመኩምን እዩ Ser ni här, allt det de gör, om de gör det suckande, det är inte lyckligt för oss, för er. እንዳጓህኹሞም ከገልግሉኹም ይኽእሉ እዮም እሶም De kan tjäna er när ni även får dem leva i suckande. እንዳበደልኩሞም ከገልግሉኹም ይኽእሉ እዮም Även när ni gör brott mot dem, de kan fortsätta att tjäna er. እንዳንዓቅኩሞም ከገልግሉኹም ይኽእሉ እዮም Även när ni nekar dem, de kan tjäna er. ስሊኦም ብዙሕ ዘይድል እንዳተዛረብኩም ከገልግሉኹም ይኽእሉ እዮም Även när ni ser många saker som inte de förtjänar, så kan de fortfarande tjäna er. በዚ ኩሉ ጓህ እንዳሓለፉ ከገልግሉኹም ይኽእሉ እዮም När de går igenom allt det här, så de kan ändå tjäna dig. ግን እመኑኒ እሶም በዚ ኩሉ ጓህ እንዳሓለፉ ንዓና ምግልጋልና ኣይጠቕመናን እዩ ንዓና Men lita på mig, om de tjänar oss på det här sättet, allt när vi ger dem all sorg, det är inte nytta för oss. ሰብ ዝዘርኦ ስለ ዝዓጽድ ኣይንልምልምን ኢና Så eftersom en person, det han sår får en skörda, så vi kommer inte vara fruktsamma. ምክንያቱ ንዕኦም ንጓህ እንዳኾንና ንሕና ብሓጎስ ክንቅጽል ኣይንኽእልን ኢና Så när vi är i sorg för dem och att vi ska fortsätta i glädje, det går inte. ስለዚ ሎማ ሓደ ውሳነ ወስኑ Så ta ett beslut idag. ኣብ ህይወትኩም ንምትሳእ ኣምላኽ ንተጠቀመሎም ደጊምኩም ከይትኽሕድዎም ከይትረግፅዎም ወስኑሎም Besluta idag att aldrig att trampa över de människor som Gud har lagt framför dig eller över dig. ኣሕዋት Mina syskon, ኢየሱስ ክርስቶስ ንይሁዳ ኣቦይ እዩ ነይሩ Jesus Kristus till Juda, han var hans, ኣቦ ኮይኑዎ እዩ han blev en far. ኣዕብይዎ እዩ Han gjorde så att han växte upp. ኩሉ ዝገብሮ ዝነበረ ይፈልጥ ነይሩ ኢየሱስ Allt som han gjorde, det visste Jesus. ግን ኢየሱስ ክሳብ መጨረሻ ዕድል ሂብዎ
Men Jesus gav honom till enda slutet. ነቲ ዘዕበዮ För den som han i Jerusalem ነቲ växte upp. ዘሰልጠኖ Till den han rustade upp. ነቲ ዝመሃሮ Den som han lärde upp. ነቲ ቦ ዝኾኖ Den som han blev far till. ነቲ ዘገልገሎ Den som han tjänade. ንዕኡ ኣሕሊፉ ምስ ረገጾ ግን Men när han trampade över gick över. ድሕሪኡ ዝመፀ ናይ ኣጋነንቲ መጥቃዕቲ ክፀወሩ ይከኣለን Han kunde inte klara av all det onda andars kraft som kom emot honom. ስለዚ ንርእሱ ባዕሉ ጥፊዋ Och det är därför han tappade sitt liv. Det pratas om Judas. ብኻልእ ኣዘራርባ Med andra ord. ነቶም ኣብ ሂወትና ብዙሕ ኢንቨስት ንገብሮም ኣብ ልዕሊን ከም ድላይና ንትስእ እንድሕር ኮይንና Om vi reser oss upp över alla som har investerat sin tid av våra liv. ነጋነንቲ ኢና ማዕፆ ንኸፍት Det vi gör är vi öppnar en dörr för onda andar. ኑን ንዕኦም ክንትስኦም ሲ ንዕኦም ክንእርን ከማን ከም ድላይና ኣፍና ይንኽፈት ብሩኻት Inte ens för att vi ska resa oss över dem, att ens vi ska försöka öppna våra läppar för att rätta till dem. Låt oss inte ens komma till den ኣብ stadiet. ልዕሊኦም ዘሎ ስልጣን ከነስተውዕሎ ኣለና Vi måste veta det auktoritet som finns över dem. እቲ ጉዳይ እሶም ኣይኮኑን Det är inte de som är situationen. ኣምላኽ ኣብ ልዕሊና ስልጣን ሂቦም እዩ Det är för att Gud har gett dem auktoritet över våra liv. ዳስዋይ ክትምዕድዎም ክትፍትኑ ከለኹም እውን ብጣዕሚ ብዙሕ ጥንቃቐን ብትኽክለኛ ቃልን ተጠንቂቁን ቃል ከተውፅኡ ኣለኩም Det är därför även när ni ska försöka ge dem råd eller tips och rätta dem, ni måste veta vilka ord ni använder. እንተ ደይ ኮይኑ Om det inte är så annars. ብዙሕ ነገር ክባላሽወኩም እዩ Det är mycket saker som ni kommer gå i förlust. ኣምላኽ ኣይኮነን ከባላሽወልኩም Det är inte Gud som gör att ni går i förlust. ሮንግ መገዲ ስለ ትኸዱ ኣለኹም Det är ይኽባላሽ för att ni håller på att gå i fel väg då som ni förstör för er. ስለዚ ሎሚ Så idag, እንተ ደኣ ነገልገልትኩም በዲልኩሞም om ni har skadat dina tjänare, ከድኩም ይቕሬ ታሕተትዎም gå och be om förlåtelse. እንተ ደኣ ነገልገልትኩም ኣጉይኹሞም Om ni har gjort att era ledare är i sorg, ከድኩም ይቕሬ ታሕተትዎም gå och be om förlåtelse. እሶም ጥራሕ ክሓትኹም ኣይትጸበዩ Vänta inte att de ska endast komma och be om förlåtelse. እስኹም ክትሓትዎም ይግብአኩም እዩ Ni måste göra det. ንሕና ክንሓቶም ይግብአና እዩ Vi borde göra det. ካብዛ ሰዓት እዚኣ ምስ ማንም ሰብ ስለ ኣገልገልትኩም ኣፍኩም ኣይትኽፈቱ Från den här stunden framöver, öppna inte era ord, era läppar att tala om era ledare med någon. እዚ እንተጌርኩም ንርእስኹም ኣብ ካልእ ናይ ክብሪ ዳይሜንሽን ክትረኽብዋ ኢኹም Och när ni slutar göra de här sakerna, ni kommer finna er själva i en annan härlighet. ንስኹም ብሉፃትን ብሩኻትን ኢኹም Ni är värdefulla och segrare. ሻሎም Guds frid.